Hej, välkommen tillbaka. Jag börjar varje video med att säga okej, men ja, det är väl så. Det är väl min trademark. Jag ska börja den här videon. Nej, det ska jag inte. Det kan hända att jag behöver gå och stänga en dörr här lite senare. Jag har fyllt på mitt vinglas. Det är botten av en bag-in-box som vi haft ett tag nu. Och det har kommit till den punkt att det känns som att vi bara behöver bli av med den liksom. Anyway, det är det att jag har fyllt på mitt vinglas. Det är bara för att förklara att det kan hända att jag inte är fullt nykter i min Let's Play. Jag har inte desto mindre roligt though. Nu kör vi! Donut Plains. Vad? Nu ska vi se. Den där blinkande svansen, jag tror att det, om man tar den så får man den. Jag har för mig det. Ja, vi får se. Vi får se, jag tror att jag kommer ihåg det här. Så här har jag varit för. Yes, ah, där är den där. Okej, den vill jag ha. Jag måste prova det. För jag kan inte hålla på och vråldö. Liksom. Jag får skärpa mig nu. Så ska man nog. Yes, det här kommer jag ihåg. Okej, ah, han flyger kortare. Han flyger lite. Han har inte samma. Eller är det när jag släpper knappen? Ah, jag vet inte. Det fanns moln där uppe. Men den här banan är ju uppenbarligen för att jag ska lära mig hur man flyger. Nej, det är någonting med styrkorset faktiskt åt vänster. Det kände jag nu. Att den styr inte som jag vill riktigt. Den styr inte tillbaka. Det är därför jag har ställt in den på. Jag har ju sån här typ som en PlayStation-kontroll liksom. Fast det är väl, det kallas väl Xbox. Den är trög åt det hållet. Men det är konstigt för den är inte trög när jag spelar till NES eller Nintendo. Så det är inte kontrollen, det är emulatorn. Aha! Fan vilken tur jag har, jag har ingen aning om. Ja, det ska man väl inte ha, men det vet man inte. Dammit. Okej, två extra liv, snyggt. Precis vad jag behövde. Ja, men det är synd. Det är alltid fail när det är kontrollen, men om jag dör i spelet och det beror på att Mario inte kunde ta vänster, så att säga, då är det kontrollen. Annars är det mitt eget fel. Så kan vi, det kan vi väl vara överens om. Nu gick det bra, nu gick det bra. Det är bara kontrollens fel när det går som där, till exempel. Nej, men det är jag själv, men det är mitt fel ändå. Så länge jag är medveten om bristen i kontrollen så är det mitt fel. Har man en kasskontroll ska man vara medveten om bristerna. Annars är man ingen gamer. Okej, okay. The red dot areas on the map have two different exits. If you have the time and skill, be sure to look for them. The red dot areas. Vilken map? Finns det en map? Aha, när man är ute i kartan. Jag vill inte ha en boll i huvudet. Jag ska ha 30. Ah, okej, 27. Jag nöjer mig med det. I take what I get, man. Nej, men nu ska jag bara klara det här. Jag ska inte hålla på för jag ska varva det här i en sitting. Från ett blind. I en blind. Gameplay. Vad heter det? Let's play. Men jag vill ha mer mynt. Kan man ge sig fan på att det var.
Damn it. Kommer jag dö nu? Jag kan inte ducka med Yoshi. Jag gillar det här med att upptäcka spel. Som för första gången liksom. Det är också kul för att jag har ju... Fan, det är en underbar tid att leva i. Jag kan gå igenom väldigt många människors barndomar. För ett väldigt billigt pris. Med spel som rent grafiskt håller måttet. Nej, jag vet att jag kunde hoppa högre om jag hade hållit in i knappen här. Som rent grafiskt håller måttet för min barndom. Liksom. Jag menar, nöjer jag mig med det själv? Ja, för bloggen gör jag det. Jag kommer förstås ha återfall. Jag menar, jag vill också spela moderna spel. Men på något sätt är det lyxigt att... jag menar, fan, om jag hade varit, säg, hur gammal var jag när det här spelet kom? 11, 12 år. Tänk om jag då hade vetat att jag en dag skulle kunna få sitta med det här. Och att det inte kostar mig någonting. Och att jag dessutom skulle ha alla spel. Varenda jävla spel till Super Nintendo. På en gigantisk skärm. Jag menar... Fan, jag har ingenting. Jag har ingenting i livet att klaga på. Jag har allt jag önskat mig som barn. Liksom. Ja, sen kan man vara lite konspirationsteoretisk. Det är exakt det de vill. Big Brother. Det här är liksom... Jag kan inte dricka vin nu, jag måste fokusera. Jag har inte sett på någon bonusnivå än. Varför ska man ha high score överhuvudtaget? Jag dricker lite vin. Nej men det är fan lyx alltså. Jag menar, det är klart att jag också senare i bloggen kommer spela mer moderna spel av idag, men det gör väl inget om det tar några år. Egentligen, vad gör det? Jag har ju... Alltså det kommer även du som tittar som är typ, om du är 13 nu så har jag ett väldigt... inte så moraliskt inflytande på din livsstil. Jag är absolut ingen att se upp till. Men det jag försöker säga är att om du är 13 år och tittar på det här, du kommer fatta vad jag menar när... För jag tror inte att världen går under. Jag är positiv. Så att när världen inte har gått under och du som 13-åring idag är 38 i framtiden och ha tillgång till din barndomsspel. Det kommer vara en grej för dig, så det jag lovar. This is a ghost house. Can you find the exit? Hehehe. Don't get lost. Det här tror jag kommer ihåg. Det ska vara en blå dörr någonstans eller något. Jag har bara spelat det här i min barndom. Alltså det är lite grann. Jag vet att jag älskade spelet för att jag satt upp... Jag rökte ju inte då, jag röker inte nu, eller jag har slutat. Efter att jag hade rökt i väldigt många år. Det jag ville säga är att min bror rökte då, jag gjorde det inte. Jag satt där med han, min bror och hans... Jag ska dela där en blå dörr. Jag satt med hans kompisar. Och honom, och de rökte ju konstant hela kvällen. Så satt jag upp i den här... Va? I den här rök... lukten. Och spelade och spelade.
Det är bara att, jag vet inte, jag var inte sugen på rök då, men... Vart ska jag ens? Nej, men röklukten blev liksom... Också någonting nostalgiskt i och med det. Det var alltid röket i hans lägenhet. Och... Aha! Och jag kände mig... hemma där. Jag kände mig hemma i röklukten. Kanske var därför jag började röka, jag vet inte. Hur som helst, jag har slutat efter... Vad blir det? 20 år. 20 år rökte jag. Ganska exakt faktiskt. Mm. Väldigt exakt faktiskt, för att jag började röka när jag var 17. När skolan började i augusti. Jag slutade i augusti när jag var 37. 20 år. Möjligtvis på dagen, det vet jag inte, men... Men det hade varit coolt om det var så. Jag slutade röka samma dag som min arbetskamrat tog semester, så jag har ingen koll på datumet. Möjligtvis, i och för sig, runt 15:e, typ när skolan började, eller? Jag vet inte. Det hade varit coolt om det var samma dag. Vad fan sitter jag och pratar om? Jag behöver dricka vin, tror jag. Jag kan fortsätta prata om rökning, faktiskt. Jag trodde att jag skulle sakna... Att jag skulle sakna cigaretterna, att det är så här, jag kommer aldrig ifrån det suget, liksom. Jag kommer alltid sakna det. Efter... You can slide the screen left or right by pressing L or R buttons on top of the controller, you may be able to see. Okej. Prova det. Yes, I can. Fan. Vilken nice kontroll. Okay. Vad var det jag pratade om? Jo, men... När jag slutade röka... Jag trodde jag skulle ha kvar suget, men jag har inte det riktigt. Alltså, jag har suget när jag... Inte nu, men när jag är på en stor fest, och det räcker inte med att jag är typ full. Det är inte som att jag att cig och alkohol nödvändigtvis sitter ihop, utan det är sociala på festen som sitter ihop med suget efter cigaretter. Jag har inte känt något sug alls sen jag slutade. Alltså inte alls. Men å andra sidan så snusar jag ju. Jag tycker det är så märkligt, alltså att jag höll på så länge med någonting som jag är... Fan, som jag förmodligen aldrig har känt någon. Det är bara, det är uppenbart för mig att det bara är psykiskt. Det finns liksom inget inre fysiskt begär efter det där. Utan det är samma med snus, det fattar jag ju också. Jag måste bara hitta sättet att bryta rutinen. Jag trodde det skulle vara det här, och det kan vara det här med spelandet. Men det är väldigt skönt ändå att sitta med snus och dricka vin. Så det är den lightare varianten av tobaken då. Även om det är en snus, en tyngre drog på sitt sätt, men det är färre gifter i snus. Det är giftigt, men inte riktigt i samma... Fan, inte riktigt i samma... På samma nivå som cigaretter. Kan jag ta slottet direkt där? Jag vet inte. Anywho, tillbaka till spelet. Det är ett bra spel. Jag gillar, alltså, trots att jag dör hela tiden, så tycker jag väldigt mycket om det här spelet. Nej, jag kan inte ta slottet. Oh, fuck me. Okej.
Vet. Jag måste nog ha en klunk vin. Har jag? Ska bara se. Ja, jag har mobilen här så att jag har koll på klockan. Det är sent. Men ja, jag har en ledig dag mitt i veckan. Vilket förklarar varför jag dricker vin. Det kan ju låta på den här bloggen som att jag är ledig väldigt mycket från mitt jobb. Det är jag inte. Det har bara fallit sig så den här veckan. Vad gör jag? Vad gör jag? Vad fan sysslar jag med? Okej. Det här, jag blir game over alltså. Aha. Ja men det där fan räknas väl inte, eller? Uppenbarligen gör det. Här sitter jag och spelar Super Mario World och dricker vin. Det borde kännas tragiskt. Det gör inte det. Det är så här de flesta borde spela Super Mario. Inte så där. Inte så där. Nej, fan. Nu är det game face. Nu jävlar ska jag klara den här. Vad gör jag? Jag ska klara banan nu. Inte hålla på. Chittra. Kan jag gå ner i något rör? Nej, jag måste ta den här. Hur? Takt? Nej. Nej. Jag måste ha en svamp eller någonting. Det kan jag inte få här, eller? Kan jag krypa? Jag får testa rören. Där, kanske? Damn! Okej. Okay. You wanna piece of this? Bring it. Ja. Ah, här måste det finnas en svamp eller någonting. Någonting. Men tjena. Vad tänker du rent tekniskt? Det är bara ett plattformsspel. Det är bara att hoppa mellan plattformar. Det är inte svårare än så. Ja men tack. Vad fan var det bra? Det var ju svårare väg. I will kill you so bad. Don't you even. Jaha, jag tror det var typ en boss. Gissningsvis kan jag springa upp där. Ja. Har jag redan gjort det en gång kanske? Där nere är en svamp. I swear to God. Säger som den onda dockan, don't fuck with Chuck. Såna coola grejer kan jag säga när jag har druckit vin. Är det bara... Ja. Här man blir stor. Bra. Där har du en fet jävla Yoshi i huvudet. Va? Kunde jag bara göra så? Are you kidding me? Kunde jag bara flippa till honom? Åh, jag älskar att spela blind. Det är som att... Jag vet ingenting.
Men vad gör jag? Vad gör jag? Ja, ja. Bara... Det var värt. Men jag hinner inte. Här funkar inte någon taktkänsla eller någonting, utan det är bara göra vad man kan. Det är bara göra vad man kan. Jag kommer aldrig klara Mortons Castle eller? På 3 liv. Wow. Ah. Okej, jag gick in genom en dörr och den försvann. Grym musik här inne, jag gillar. Vad fan vill ni att jag ska göra? Ja. Ja, jag måste fortsätta intala mig att det är bara ett plattformsspel. Det finns inte mycket annat än platforming to do. Damn fuck face. Åh, jag fick inte. Åh. Vänta. Vänta. Yes. Det känns ändå gött att ha gått ifrån 8-bit till 16-bit. Alltså, du reser ju för snabbt, grabben. Ha? Det är tungt! Åh! Tungt spel. Åh, ditt lilla. Piggar. Och där på dörren. Jag kommer inte ge mig på att försöka varva det här. Det tror jag inte, jag vill gå vidare. Det är absolut ett bra spel. Som jag gärna spelar ett tag, men... Samtidigt vill jag... Samtidigt känns det inte som att jag har missat så mycket. Jag menar, alltså, även om jag säger att jag skulle varva spelet efter 16 timmars gameplay. Jag vet inte liksom i och för sig vad ger något spel för satisfaction om man varvat det. Det här är ändå från en era när... Men detta är också från en era när
Jag hade tröttnat på plattformsspel då. Det var liksom inte min kopp te längre. Vad spelade jag då? Jag hade börjat med JRPG tiden. Det var mer min grej. Och sen kom sportspel. Plattformsspel. Alltid plattformsspel. Och de kan vara bra. Men... ja. Samtidigt känner jag att jag... för tiden var... kan jag göra så? För tiden var jag liksom ganska klar med Super Mario. Det här var liksom inte vad jag längtade efter. I'm gonna flip you to hell, bitch. Damnation. Are you kidding me? Det är skitsvårt. Det är ett så jävla svårt spel. Nej, men alltså mitt gameplay blir nog typ tills jag dör i spelet. För att jag menar, vad visst, jag kan upptäcka fler världar i Super Mario World, men... aha. Det finns så mycket mer out there to upptäcka. Men jag stannar upp lite här för jag måste prata lite. Jag pausar till och med. Jag måste hosta. Nej, men så här. Det här spelet är riktigt grymt bra. Jag känner det liksom att fan, det är riktigt, riktigt bra. Men en större överraskning var att spela Super Mario Land till Game Boy. För det hade jag inte spelat förut. Och det hade jag inte ens hört talas om annat än vid dess existens. Men jag visste inte liksom vilken tid det kom ifrån. Så det här är ändå... jag tror att det kommer bli så med Super Mario 64 också. Ett spel som jag älskade och spelade. Men jag kommer inte palla att köra igenom det igen. Jag menar... fan, jag har ett liv. Nej, men... nej, det menar jag inte. För att det är viktigt att jag kör igenom om det känns vettigt för mig att göra det. Men det är inte alltid mitt aim att köra igenom. Någon gång så måste jag vara klar med Super Mario. Men visst, att jag förmodligen jättegärna spelar de som jag absolut aldrig liksom har testat. Typ Galaxy och de som kommer senare. Jag måste då ha konsolerna för dem. Men vid det här laget, 1990, då var jag ganska klar med Super Mario. Det var nog också en anledning varför jag inte spelade mer än hos brorsan, att jag liksom inte sökte upp spelet. Jag var inte så intresserad. Jag var inte så intresserad. Och det är ändå lite... det är på ett sätt... fan, jag ska upp där. Det är ändå lite trist med tanke på att... på att det är ett bra spel. Det är jättekonstigt det där, för att vissa... så här mycket sämre spel kan jag... kan jag ägna mer tid åt. Ja, kanske inte mer än det här, men det beror på vad det är för spel.
ska det inte komma en plattform där. Tack. Okej. Okay. Are you kidding me? Är du Bowser? Who are you? Vad gör du? Vad gör han? Jaha, du kan klättra upp för väggen nu. Så hoppar du ner sådär. Och så springer jag iväg och stannar lika länge som... Alltså, vad är grejen? Det här är ju lätt. Kommer man hit så fixar man det ju. Om man inte börjar kasta yxor som i ettan. Okej. Okay. Thank you. Mortal Kombat Jr. Castle 2 is now just a memory. The next area is the underground vanilla dome. What traps awaits Mario in this new world? What will become of Princess Toadstool? Well, she will go unsaved, I'm sorry to say. I will not save her in this sitting or in any other. I'm sorry, Princess Toadstool, I will let you down. Jag gissar att det blir en tredje runda och sen kommer jag nog vara klar med det här, tror jag. Jag kanske kommer in på det lite mer i nästa avsnitt, vi får se. Tack för att du pallade titta på den här videon och höra mig falla i dekadens. Tack för att du tittade.